Rubus Arcticus, det gav mig ju arbetsro, en lugn, en trygghet. Och sen ska man inte underskatta också den kvalitet som det stipendiet står för. Och det här var ju innan populärmusik från Vittula kom, och jag kommer så väl ihåg mina konstnärskompisar i Luleå som varnade mig för att flytta tillbaka. Jag skulle möta ekonomiskt kaos och idétorka. Men jag sökte det här stipendiet och hade sån tur att jag fick det. Jag fortsätter att skriva, jag fortsätter att hålla kontakt också med andra kulturarbetare. Det är viktigt att inte bara isolera sig här uppe. Och Rubus Arcticus, det står ju någonstans för det. Möten, kontakter, det går över många kulturgränser. Och så tänkte jag ju också när jag sökte Rubus Arcticus hur man formulerar sig, och jag bestämde mig för att använda humor. Och det visade ju sen i populärmusik från Vittula att humor var ju en av det som gjorde boken populär, och det kanske är någonting som tillhör mitt författarskap som jag är stolt och glad över. Jag hade väl kanske inte väntat mig att få det, men stipendiet, men jag hade den turen.